Tjenare, det här är hemma hos Alicke, Niklas och Jonas Krantz. Det är 4 februari 2007. Och här har vi ett band som är precis i sin linda att starta. Och till höger har vi, vem har vi till höger? Alexander. Okej, Alexander, jag zoomar in dig lite här. Berätta lite hur gammal du är och sådär. Jag är 11, ska fylla 12 år. Älskar sport, verkligen sport. Gillar också musik väldigt mycket. Vad gör du i det här bandet? Jag sjunger. Jag kommer på idéer om liksom sånger och sånt. Så jag tycker jag och Niklas är som klippta skura för liksom. Det är någonting som Gud styr oss för. När jag skriver en text och han ska försöka komma på en låt, precis när jag kommer tillbaka så blir det exakt som det var gjort för varandra. Ja, härligt, jag zoomar över till andra killen här, vem är det? Niklas Krantz. Ja, jag spelade gitarr. Och jag började när jag gick i tvåan. Jag fick den när jag gick i ettan. Och i julklapp. Och jag har också sport som intresse. Men inte lika mycket som musiken. Musiken är, vilket är allt för mig. Okej, härligt. Och vad ska vi få höra för låt nu? Ja, vi har inte kommit på med namnen, men Forgiveness. Alltså, vi har inte det själva. Alltså, men vi handlar om det. Vi handlar om det. Vi börjar igår. Forgive. Ja. Varsågod och börja, killar. Yesterday I meet the girl. She was beautiful like the heavens way up there fall. Then the next day after I meet another girl. She was beautiful like the rainbow. So I break up with the first girl, but the girl I was again with shows that she was a bitch. So Abby, can you come back to my heart? Because it shows that the other girl was a bitch. Can you ever forgive me?